Efter några skadefyllda säsonger har den forne världsettan Tiger Woods varit långt ifrån toppen i världsgolfen. Istället brukar han uppmärksammas för händelser utanför golfbanan. Så också den här julen. Woods har nämligen lagt upp en bild på Instagram där han poserar med blonderat skägg i bar överkropp och peruk. Stjärnan skriver till bilden att det är en jultradition som hans barn älskar och kallar den för McDaddy-tomten. Bilden har väckt många reaktioner och har hånats i såväl kommentatorsfält som av andra idrottsstjärnor, som till exempel golfkollegorna Rory McIlroy och Andrew Johnston, som båda uppmärksammade Tiger Woods bild på sina egna sätt.